ner. Solen klättrar upp på himlen medan jag vaknar. Somnar och vaknar upp igen och jag hör vågorna som spelar den sanna rytmen med långsamma steg. Låter vinden få föra mig utan nycklar. Ingen plånbok att stoppa pengar i utan klocka. Så jag har ingen tid att springa till och vattnet jag dricker smakar nu som honung i min mun. Och marken jag går på smeker mina fötter när jag lunkar på. Vem borde jag sakna? Vem borde jag höra av mig till? För visst har jag skyldigheter som människa på denna jord. Nu ska jag uppfylla dem och leva här och nu, inte någon annanstans. Så jag nu verkar det så.